Ja, jeg skal sige, at jeg synes omstødt for lidt læsføre. Det er det, som og enskunde vil kalde for mathematical literacy, og et hovedtag, som OECD har fundet på, da jeg tager skulde til at gøre PISA-kanningene. Så jeg skal sige, at jeg synes om det, og synes om stødt for førlægger, og om PISA. Og for det første, der begynder vi at sige, at jeg synes om stødt for førlægger, hvad det er, og særligt kan vi, så får jeg komme ind og sælge en af modelleringsførlægger, som er en stødsvillig førlægger. Og så får jeg sige sin om PISA og mathematical literacy, eller stødsvillig læsføre. Og så atler jeg sådan, at vise dig nogle døme ur PISA. Nogle døme på PISA-opgaver. Og det kommer for det meste at være jeg som tos jeg synes, jeg har fyrlæsere, men så har vi sådan nogle aktiviteter som de skulle gøre inn i midtelen, så de ikke bare skulle lust etter mer etter tøyene. Det kan bli sånn der strevlig å bare sitte lusta. Ja, så til atlanen. Og først, jeg synes om støttfølge førleggere. Det er så leis at de siste 20, kanskje 30 årene har et rak vondt i passe innenfor støttfølge undervisninger heimen, som snur seg om støttfølge førleggere. Og hetta rætje ta snur sig om at runa lysa kvært ta som man kan ta man dur støttfri ta man en kan det som støttfringar du a gera og til pastvist ein kritikk er at man er kritisk skriv for man undur synes ni kanskje i ostora moon hever fokusera på faglia faktuella vitan at nærmast skulle læra nokre faktuella vitan. Og rådje ganger så på at man skal du at bruge disse faktuelle vidtene til nærke. Hvis man hikker etter så en traditionellere namsatland, hvordan det ser ut, så er det så begynner man typisk ved noen endamålsåringen og noen føvron åren omkring støttfrøyet. Det er kanskje ikke det man leser. Hvis man lærer, så leser man kanskje ikke endamålsåringene. Så får man kanskje vågjere til ta faglig innehåll i Nomsatlandet. Ta kan man betrakta som chatten i Nomsatlandet och det är härstinter kaffe stödsfrilig urge nämligen när skulle arbeta vi. Ta kan vara töl och algebra, ta kan vara geometri och hackfröje och liknande. Och hvis man är lärare så det ska säga det man hickar ett. Kvad är det man nämligen i satta för att skulle doa. Kanske ödlig hittas nek i Nomsatlandet. Men visst man gör det så är det nog det man hickar mest efter. Og så sist er det en ettermedding av protøkker. Og et radio om støttfrile førlegger er nesten en kritikker av tog. Man kan få at tog fætan av at dette her, at støttfrile er bestemt av at man har vidan om geometri, at man har vidan om tøl og algebra. Men det er ikke nok. At kunne støttfrile er mer enn det. Det snur seg om hva man kan bruke dette til. Kan man bruke sånne geometriske vidan til å løse trobelegger for at velge løven til dømes. En som heter Jens Høygård Jensen, han tar seg om akkurat det her, han sier det øyelig vel. Han kattar dette her, jeg sa fætene av støttfri som er noen støttfri økje, da kattar han for pensumittis. Altså en sjuka som er pensumittis, her man forveksler faglighet vi pensum. Og han gjør en fin samarbeiding vi, at hvis vi atler at onker skal doa kvar bil, jeg vet så forstått lukken til at jeg betyr at jeg skulle ha noe størst pensum og klare seg vel til teoriprøvene. Men det er jo noe mer enn det. Man skal ikke liksom køre bilen og så kunne bruke til vidtene i praksis til å køre bilen. Og til sin til det som jeg tilsynlig snur seg om, hva er det man dår å gjøre vi har seg her faktuelle vidtene man hever innenfor stoffødgene? Ja, og det snur seg mitt eller om at man kan støtte det, det snur seg mitt eller om at man dur att bruka det som man kallar för stödsfröjliga kylvois och hoxan till att man dur att göra logiska följdslutningar. Alltså, visst är det här galtande, så man har det eisen vara galtande och så är det här eisen galtande. Visst är A är större än B och B är större än C, så man A eisen vara större än C. Alltså, man dur att göra sådana logiska följdslutningar. Det kallar man stödfrölja kylvois och hoxan. Och det är något som man ska männa, inte i
Altså, mener man på tværs af stoføkker. Man skal mene, at det er geometri, men eisen er i tøl algebra, og eisen er i hakfrøje. Så det er nogle ting, man skal do at gjøre vidt og faglige ind i alt nu. Og så snur det sig eisen om, at man dør at bruge det, som man har lært, og imensk om støvum. Det kan være at man skal vidgjøre samfunnsvidskifte, umsynslære, eller at man skal ta sig om at man får til handels, at man dør at bruge sina stödfyllig vidan till det. Och man dår att lösa trobeläkar i fjällbrötten sammanhängen. Och man dår att mäta om fyrbrygd och täcka välgrundade avgör. Alltså man dår att mäta om ska jag täcka skala för att omlända ta i för klaunare där eller ska jag köra runt. Kan jag till fyra månader vansan är att man dår att ska huxa stödfyllig om det kan kosta det här för att köka tunneln, kan kosta det bensin och så vidare. Eller att ha en politiker som kommer i anklare utsöken. Att man säger hette här är så näck för det kostar inte hetta eller hetta angre schema. Att man då lyckas som att mäta om och ta stöv till i muskvisskifte och i sin löve. Vi brukar av sina stödfröljare vita. Ja, så hette det näck att hette det här rake som har uppstäget runt omkring i hagen. Och man har brukt i muskhotök till att röjna lyckas som att lysa hetta, vad det innebär. I Danmark har man det som man kallar för matematiska kompetenser, eller stödfrölje förläggare. Därför säger jag inte mer om. I PISA, ur PISA-hotagskarmenon för stödfrölje, har man det som heter mathematical literacy. Och det bygger faktiskt på stödfrölje förläggare. Det ska jag inte säga mer om. Och i USA har man det som heter five strands of proficiency. Som är en annan mat jag lösa när jag till samma på och det är evil up i mitten här så här imiska konceptualiseringar när jag har kallat mischen. Så i Danmark har man gjort man i 2002 en rapport som heter Kom-rapporten och det var Mogens Nis som är en anerkänd granskare innanför stödfri didaktik som var åtta och samma med kollegor lyste åtta stödfri förläggare. Som väl lägger som det här som det säger att jag heter det här som en experter i stödfri dår att bruka, dår tar han dår stödfri. Alltså, heter dår han att bruka det här fackliga stoffområdena till sådana vitan, heter dår han att göra vitt i. Och det här var åtta föreläggare, tankegangskompetens, problembehandlingskompetens, modelleringskompetens, resonemangskompetens, representationskompetens, symbol- och formalismkompetens, kommunikationskompetens och hjälpmedelskompetens. Och jag vill inte tydliga för i Egypten av ödlen av som föreläggen om. Den här rapporten är flera hundra sidor och öliga spännande och ligger fritt tillgänglig av nätet om man är avhörig att läsa mer om det om föreläggande. Men det som är till att det är ödlen ting som är stödföringar dår att göra vid de fackliga ödlen om. Så dessa föreläggande är inte tänkt att det är någon av oss som stoffområde. Men helt är när man då regerar bägge geometri, men eisen tar man över vid algebra. I alla fall skulle jag lösa när det är en av föreläggande, och det är modelleringsföreläggare. Och modelleringsföreläggare snurrar sig om att man mäknar att göra stödfrölig modell. Och att stödfrölig modell det är att man häver en trobeläga ur tillvärliga livet. Det kan vara att man ska finna ut av hur snäckta kostar att sigla till nödsjär. Eller att man ska finna ut av hur snäck vatten en familj brukar. Så att man kan planlägga. Man ska bygga en vattenbrunn i en byggd till dömes. Och så ska man finna ut av hur snäck vatten brukar för att kina i byggdene. Så har man häver en uppgave, en stöve ur tillvärliga livet. Tar vi det här uppe och så attlar man att göra en stödfölj modellering för hjälpspersonen och göra att täckarna går out here. Och ta för man jökna sig modelleringsprocesserna. Först så ska man liksom omsätta trobeläggande och verläggande över till en stödfölj uppgave. En stödfölj modell som kan lysa stövna som vi gärna vill arbeta vid. Det kan vara att man nöjst att finna det av, okej, det näkar vi hur snäck vatten. Folk dricka, kanske vuxen dricka så snäck om dagen, barn dricka så snäck, så man har variabler man kan bruka här.
Og kanskje folk være noe bedre, eisene vi kvørst, hvordan ofte han være det bedre, og hvordan jeg vattbruker det ta. Og så må jeg kanskje vaske bilen, og gjøre seg inn om vatten eller et eller annet. Så man har nødt til å lukke som jeg finner det, og man har nødt til å oppstille noen variabler, og kan gjøre en sort modell av hvordan jeg bruker en familie, hvordan jeg familie er i bygdene, eller hvordan jeg folk er i bygdene, og så kan man oppstille modellet, og så kan man prøve å løse, gjøre noen utgreninger, utrokninger, finne det av, komme frem til en støttfølge løst. Sånn jeg vatten har vi brukt for det, og tog må vattenbrunneren være så stor. Og så kan man, til man så gjør etter det, er man skal liksom tolke dette i hver etter av verleggene. Vi heter her nu en god modell av tilverlige støvende. Få det godt svær på hvordan stor vattenbrunneren skal være. Skulle vi gjøre noen tilgjengelig i okkara modell, kanskje man har glemt det her folk eisen skulle be eller okkara lyknade. Så dette her er et støttfrøyelig modell, og til at man hever støttfrøyelig modelleringsførleika, innebærer at man mekner å gjøre sånne modell. Man klarer at dur at oppstille og gjennomføre sånne modell. Men eisen at man mekner å mete om modell som andre har gjort. Det kaller man for kritisk modellering. Så man dur at man sier, kan dette passe? Hva for antakelser har de tidskjøtt at de har gjort dette modellet her? Ta det til å si at det er at Soria-tunnelen koster 2 milliarder. Hva må de ha? Hva for avgjør må de ha skulle gjort? Ta det til å skulle omsett til verleggene, eller ta det til å så man kan lukka som du har vært kritisk i for modellen som andre gjør den. Det er en part av modelleringsførleggene. Så, nu har vi tid lyst til mer no launcher. Så nu skulle tid, nu får jeg vite at prøve at konkretisere modelleringsførleggene via noen døme. Så nu skulle tid, så vi får en liten modelleringsoppgave. Nu skulle tid forstille at ikke om, hvis jeg gav til om et papir, en mynt, vi er som bygning noen av, og spurte til om kunne tid gjøre mer enn et godt bå og på hvordan høver disse bygningene er. Kunne tid gjøre et støttfølgelig modell som kan hjelpe mer å vite hvordan høver bygningene er. Prøv at tid og ta seg vi søger man om det, og ennå løte vite om tid kunne komme med en god bå. Jeg halte folk er ved at her er noen bå og på hvordan høver bygningene er. Og som lærer så skal man se om ikke bare spørre hva var utslutte. Hva bo her dit. Man skal tenke man se om det spørre jo, men så skal man ta viktigast er se om det spørre hvordan kom de fram til det. Hvordan gjør du det? Og så er det imest hvordan anker har gjort et modell som her som de fokuserer på hatten av en person kanskje. Anker har hukket hvordan det etasjer er det. Så kan man se om man bedre modellene som nærmengene er en flotje man hever gjøre. Og så kan man tjekkast om hva for modell, hva for firmoner er vi her som modellen, hva for vansar er vi her som modellen, og så videre, så videre. Og til vil jeg gjerne slippe å fortelle hva for modell de har gjort, råkner vi. Så er det noen som kanskje kan si hva for båt har ditt, hva dere kommer frem til? Jeg kan høre at fortelle for henne. Kjøs med igjen. Anker sier 15. 15. Hvordan kommer de frem til det? Hvordan? 5-4-3, ja. Så her er 5 etasjer, 30 meter per etasje, ja, ok. Er det noen som er vi-merskinger til det? Akkurat annet på? Vi til 20. Ja, jeg tenker ikke handa først. Ja, jeg vil nå være 20. 20? 20 år, hva gjør du tid? Ja. Og så snakker vi om hatter her, og 4 hatter, pluss en chatter som er høver. Så jeg var over 20 år, tar det ikke om 20 år, så tilbaks vi det her, synes jeg. Ok, gå på. Ja, vil du til? Vi tar oss også om disse folkene, som har vært med mitt hoks her, en hord mitt for det er ikke sånn noe tvert for meter. Ah ja. Og hvis vi tenker at hatten her, så ligger hun om 4 meter, kjattleren meter vidt her. Og så 5 hatter, her er jo noen av hatt, noen av mye, så vi meter om 20. Om 20, ja. Er horen bare heltene av nyeste hattene? Eller, om den sånn meier, ja? Ja, det er 10 sånne her, svære blokka.
Akkurat. Øyla går på, ja, takk for det. Og det som man kan gjøre, som akkurat ikke nesten har gjort, at man kan mata lotfattelen mellom akkurat loter og mynten, ja. Så man kan mata lotfattelen, jeg har valgt at mata lotfattelen mellom hatten av mannen med røy i trøtjene og hatten av bygningene. Og grunden til at jeg valgte han, og til dømes ikke kvinnerne, eller hente han personen til, når vi jo langere vekk man kommer fra bygningen, jo så vil perspektivet for kjæreste, så ser det hakker ut enn det egentlig er. Og ja, det kan man så gjøre, og jeg har matet det, og hatten av bygningen er tutsjeferdene så høver som maveren til rei i trøtjene. Så nu har vi haft en troppeläka i det verliga löven och nu kunde vi börja omsätta det ivet till ett stödfröjligt modell. Det har vi det gångt vid. Så vi kunde säga att vi hjälper stödfröjlig lösning kunde vara att hatten av byggningen är det samma som tutsjeferna är hatten av mannen. Åh, så bjölkan, ja. Okej, Magna. Visst. Det är gott. Och men hade ich noch gar, vi ville vita hur byggningen är, så vi var nöjda att ge några antagelser. Jag ska inte säga gå förskon, men vi var nöjda till att ta några väl omkring hur hur mävren är. Vi kunde köra den mata då. Och vi kunde välja att han är med för som dit isen valde. Ta viskade över cirka rymligt. Han är lösen hackar en kvinnan här. Ja. Hade han med för. Hade det, så kan man checka som det, och hade ens en test som hade en öle gott check. Ens en test som Magnus säger. Det hade ens en test som är verkligen. Alltså tar man ger modeller och såra att den någon kanske ska kosta. Så är det som små väl man har gjort undervisa för att det kommer fram till den modell man kommer fram till. Men visst vi väljer att han är med förs. Så tänker utgångsytan. Så mest det att hatten av byggnaden är 24 1,8 meter till 18 meter. Så hade här en hade jag ett modell, ett stödfullt modell, ett dömjö på modelleringsförläge innebär. Och nu kommer vi till PISA och stödfullt läsföre. Det är således att PISA kanningar är gjort där så gärna år 2000. Ta fann man på i OECD, eller man fann på det mitt i 15, men man det första kanningarna var i år 2000, og førre kom vi første ferie i 2006. Da hadde jeg en omtankhandling i 2005 som man hadde, men man var første ferie i 2006. Og så man var vi lykke senere. Men da i OECD skulle finne på PISA, jeg skulle gjøre PISA, så skulle det ta lykke som gjøre en kanning av nærmengen, hva det er doa i munnen til akkurat. Og for å gjøre det her, så nøyes man å definere hva det er som det skulle doa. Annars kan man, altså, hvis man skal kanne akkurat, så nøyes man definiera vad det är man vill veta om det då. Och det är alltid inte att ta en annonsatlan ur en bestämt land och säga vi skulle veta om det då hetta som det är som det tränar i England eller lums. Det är alltid istället för att göra sin egen annonsatlan kan man säga. Det är alltid själv att definiera vad det hilde att 15 år gamla nämningar skulle då. Man sätter sådana expertbalkar innanför stödfröje, science och läsning som skulle lycka som göra en annonsatlan kan man säga. Och det särskilda vid PISA är att man vill öliga kärna häva att man matar en kunga i kanske nämningen om imuntliga avbjörningar för att vi välja lövna. Så man skulle lycka så mycket att hur kan nämningar bruka stödfröje till att lösa troligare ut i välja lövna. Och det särskilda imuntlig läsning och imuntlig science. Og det minnet ikke kanskje at det som vi snakket om i Janne, vi støttfølger en førleggen. Og det er nemlig en tog at PISA er bygd opp av støttfølger en førlegger. En av ekspertene i støttfølger ekspertgruppene er som går Mogens Nis. Han var en av de leiende serføringene som kom i sånne tanken om støttfølger en førlegger. Og tog blev støttfølger PISA simpelthen bygd opp av tog tankegångarna. Vi skulle mata kommunnämningar här var stödfrågor förläggare.
Och det som man säljande, kan förelägga man säljande med allt jag fokuserar på, det är modelleringsförelägen. Han som tid akkurat har beskäftigat ekonomi. Så i PISA så arbetar man öde vid modelleringsförelägen förelägen. Och det här är... Det här har vi tidigt ur fragrangerna från 2015. Här som vi faktiskt lustade till att äta PISA matar. Och alla spurningar i PISA, så tror jag, här är det snickas ju om omkran parst av modelleringscyklusen. Så omkran skulle nämligen ur åra en trobeläggare från det välja lövnen om till en stödfröljande trobeläggare. Omkran är det skulle de få det ett modell, give, en uppgavare modell i give, och så skulle de lösa omkran trobeläggare vid tog modellen. Och omkran är det skulle de mäta om ett modell är gott eller vad skulle utsluta vara om stödfröljande lösningen är hatta och så vidare. Så stödfri PISA är simpelthen byggt på att vi på modelleringsförelägga. Och så är det även byggt på en röd av öron tinkum. Som vi inte har kanske tog till att ta i djupten av det. Men jag har skrivit något snäck om det i fragrangen från 2015. Så hvis det är AHA så ligger den även i nätet nu. Fruktlig enkling. Men man kan säga i huvudsaget att de snurrar sig om det vid modellering i PISA. Yes. Och och så nu kommer vi fram till synteserna, till ändan och idéer, eller till det som vi skulle komma fram till. Och det är kvärt är stödfröjligt läsföre, som det är mathematical. Alltså det som PISA gör det är att man kokar i allt det här vi föreläggar ner i ett hotäck, som man kallar för mathematical literacy. Och först kan man kalla det för stödfröjligt läsföre, anket och vi kallar för stödfröjligt läsföreläggare, och anket och vi kallar för stödfröjligt literacy. Så vi drar in att man förvirrar oss själva som nek som gör det. Vi brukar imisk år, men det betyder faktiskt detsamma. Det betyder bara mathematical literacy. Och här är definitionen. Ifall jag läser definitionen. Så stödfröjligt literacy är även att jag till enstaka att åra, bruka och tolka stödfröje och en rö av fjällbrötten sammanhang. Och nu vet jag att det är mörker. Det är mörker att nämligen skulle doa att åra, tänker verkligen om trobeläggare verkligen om till stödfröje, där skulle du bruka stödfröje och där skulle du tolka urslit från stödfröjeverna ivratter till verkligeverna. Det är det viktigaste kan man säga, det är det som PISA kannar. Och det här fönnes om att kunna nöjta skilvisa stödfröje huxan, logiska följdslutningar som vi snackar om att börja vid. Och att nöjta stödfröje hotök, stödfröjer mannagångter, alltså då att plussa, falta och dividera och så vidare. Stödfröjer sandröjter och ampå till att lösa för grejer från och mäta om imisk fyrbrygde. Man kan täcka älger och mäta om imisk vidskifte i luvnum. Det här stolar till enstaka och att varnast lägloten och stödfröjer hever i heimenum och att göra välgrundade mätingar och täcka välgrundade älger och är nejut till uppbyggande, viskande och huxenarsommen huxnar som en samfällagsborgare. Så man simpelthen dör att bruka stödfröje till att täcka älger i sin liv. Det är det som tar röjna kanna. Ja. Så nu har vi liksom, nu är vi vidare vilket stödfröje läsföre är. Och nu huxar jag visa, kan betyda så i mån till PISA-uppgavarna. Så här är en uppgave från PISA. PISA 2012. Och nu har det nästan lust att lunch efter mer. Vi har nu, vi är on schedule. Det här är en uppgave som jag brukar, det vill säga att vi är här. Så nämligen får ett modell och så skulle jag bruka modellet till att finna framtidna lösning. Och uppgaven går ut på en mellan till hur. Vi tar en mellan till hur, liksom tar man för ett hotell ofta, så är det en mellan till hur där man kommer in. Och en mellan till hur har vi tre hurablö som mellan in genom runt om rummet. Två måter. Det här är diametern, är innan i hessen rummet är 2 meter och det är 3 horablöjande byter rummet som till utrutschar 1 parstar. Tekniken nianför visar horablöjande i 3 mån imsum stövån ser ur erba, så vi tittar nere vid en fåglarperspektiv. Och här utrutschar myntor är att vi ser med horen. Ja? Och ingång till den här bänt, utgång till den här. Och så kommer spurningen nummer 1. Kursen XD är vinkeln i mittlen 2 horablöjande. Tack om till pröva att ta sig vid sojmannen nattrum. Eller soj kvinnorna. Ja.
Här har vi några bå på hur stor vinkeln är. Några som vill dela. Det tror jag att läraren var smattner. 120 syr en efter. Och så kommer den mest områdande spårningen. Hur kom du fram till det? Tror inte vinklar, ja. Kan man inte? Ja, så ska man göra. Ja. Så en fotocirkel är 3 grader fri då. Och så säger du att rummet är delt i 3. Så tar vi sig att vi skulle ha en treinga och 3 grader. Ja. Så, och det blir 120 grader. Öjla gott. Förrätt. Hvordan er nærmengar i førjun halda ditt klara i handelsbrunnen? Sekshundra? Ja. Hvordan er prosent? Hvis du... Hvordan er prosent av førsk nærmeng noen fink rett i hessensbrunnen? Hør du? Ja. Ja. Okay. Det var holdt 3%. Halt 3%. Det var ikke en spurning, ikke en rockningsspurning som så. En, ja. Halt 3% av folk nærmere noen fikk rett svær. Det er ganske ikke så gale. Jeg vet ikke. Men her skal man altså bruke vitan fra geometri. Man har vitan om at sirkler er 3 grader, og man vet ikke om du har bytet 3 ut 3. Så en støtt vil jeg faktisk alle vitan til å løse en trobelaget fra velja løven som er blivet modeller. Okay, så kommer en annen spørning. Hesens spørning er ur tilgangene åra, det vil si at vi er her. Men eisen er sinter her faktisk. Så oppgaver i PISA kunne godt være sinter i 2-mo-prosessen i sen. Men her har valgt å kalle det for åra, og det er ofte en trobult. Det er trobult av åra, særlig hvis man ikke vil anvitt. Min hypotese er at førre nærmengar arbeider mest hepeint. Eller, her var arbeidet mest hepeint. Vi har fået en modell og en mannagångt, og så løse oppgaver som bruker til mannagångtene. Og tror jeg det er øyelig trobult vi skulle selv finne det av ofte hva det er skal gjøre. Så nå prøver jeg å se oppgaven her, jeg tror at året heter den samme oppgaven til mellom til horen, men spørninger nummer 2. Så begge horet åpne, vurst vi prikka strikon av tekningene, altså hvor er åpne her, nyunter, man kommer inn og pja, ut nyunter. Her var som støtt, det er lykke stål. Om hese opp er overbrei, for at de mellom de hore bløyene ikke lærte helt atter, og luft kan avtarne strema i mittelen inngångt og utgångt, og her var visser av yngstan hita etla kultamis. Jeg har alltid hatt det her ute i Gjaldstående på et tørspunkt, at jeg hørte at jeg var trolig. Og dette sast i tekningene i vrea, altså at luft kan komme djøkkenen og tarna. Så kommer spurningen, hva er det langste i centimeteren til boa jeg hore oppe kan være, så at luft ikke gyser og tarna mittelen inngångt og utgångt? Og jeg lykker mynt ikke nå av diameteren i 200 centimeter, til det stod og jane, kanskje det har glemt det. Prøv atter å ta seg ved Søyman om jeg ser oppgavene som er sværere, heter en sværere oppgave. Ok, jeg vil nødt til å stege dere nå. Jeg synes ikke ordentlig ordentlig en gang til å finne det. Finne løsene, men togene vi er inne fra dere. Og jeg er nesten spørre dere om hvordan de gjør det, og hva for utslutning de kommer frem til. Jeg får bare kjøkken gjenge da, så vil noe av nesten jeg takke om spørninger. Dette har vært hans sværeste oppgaven i PISA 2012. Hun er nok så sværere enn oppgaven. Og hun er ikke sværere til at man skal bruke så nekva abstrakte støttfri, men man er nødt til å bruke man må nødt til å være donalier til støttfrøyelige skilvis og hoksa. Man må nødt til å si at man må nødt til å hoksa om at vi funnet det av og gjerne at vinklene, at horabløyene til fevne om en triing av sirklen. Det er fevne om en triing av omferden. Og det er at hvis jeg hål ikke skal være djøkkenen her, så må syner være en triing av omferden. Man må nødt til å gjøre sånne hvis alltid hatt det galdende, så må hette være galdende. Man er nødt til å gjøre skilvis og logisk og hoksene. Så det nærmere vi har finnet av hvordan står parster i hore oppe av omvalgene av syskene.
Og omhåll, hvis du minnes, man har ett nødt til å minnes hvordan man råkner man omhåll i en kyrkle. Og kanskje akkurat ikke minnes det vi at vi to piger, anker minnes det kanskje vi at diameteren falder vi pi. Men hvis man sier at det er tverfyrner omhåll falder vi radius, så er det tve falder vi, at tverfyrner pi falder vi radius, så er det tve falder vi 3,14 falder vi radius 100 cm. Så får vi at omhåll er 628 cm. Og så er det bare å finne ut av hvordan står parter av omhållen er horen. Og her vil man nødt til å minnes til, eller forstille seg til det, og gjøre til skilvis hoksene at horen er til fevner jo om en tring av omhållen. Og tog imot her, minst, tog imot henne søgjene det minste lei ved en tring av omhållen. Og tog søgjene venter henne søgjene til horen for rundt, så måtte samme være galdan henne søgjene i eisen. Ja. Og det vil si at det som vi tar etter, der boar horanar är till samans en tringra om allon och talar sig en hor är så man visst då vad finner jag heter helten av en tring alltså som har bröd och man finner helten av det så man ska bruka imiska stödsöjla vitan och det är så en satta pastor om allon och så kan man så räkna ut hur snick är en satta pastor av 628 cm det är aj nu kom på så det svärre. Åh, oh, det var kjeligt. Det var ordentligt kjeligt. Så Sverige är 104,6 cm. Och nu skulle du spela till en kostnäck procent av förutsynärmen någon finger rätt här. Men så anklart att ni inte sa det så kanske till en gita. Är det anklart att ni inte sa det? 20%? Jag säger anklart 20%. Anklart säger vins. 2, ja. 1%. 1% av förskrämningen finger rätt. Det är nästan den svåraste uppgången. Det var den svåraste uppgången i PISA 2012 så tror jag. Okej. Nu är vi kommit i köknen. Nu har vi sett några uppgifter som visar sig helt konkret vad du tar mest till som jag tar sig om att du som hotar upp. Så nu får jag säga tack för att du tittar på uppmärksamheten.